fel. Ja, kan du själva räkna ut vad som skulle kunna hända? Det är något man är själv som avgör om man vill göra fallet eller inte. Hopp. Knäcker dörren. Nu väntar vi bara på en kall. Och skriker på henne. Där fick jag ett klart. Men först vill jag presentera vår största person. Jan Lindqvist! Hej! Men det är jag. Jag har